Hej, välkomna in. Jag heter Isabella och här är min... Oj, kom nu bara. Hej, välkomna till mitt nya hem. Jag har precis fått nycklarna, det är så himla roligt. Så här är det, jag har ju varit hemma hos en massa olika människor i Fixat som ni har kunnat sett på tv och massa olika saker. Men nu ska ni få följa med när jag ska renovera allt det här. Det är till och med två våningar. Och här ska jag bo med min familj. Erik, Beppe, Della och så har vi ett litet nyförvärv också som heter Snoop. Som är katt i katt. I 9 år så har vi bott på samma gata. 4 man på 74 kvadrat. Det var här vi fick barn, det var här vi gifte oss. Ja, det var här vi blev vuxna. Vi tänkte att vi säljer lägenheten och så flyttar vi till Mexiko. Men så köpte vi en lya i samma kvarter istället. Men jag tror att det här också blir ett äventyr. Okej, att hitta rätt lägenhet, att hitta sin riktiga drömbostad när man sitter i Hemnet knarkar, det kan vara jättesvårt. Färger på väggarna, stilen på inredning och sånt där lullull, det är ganska enkelt att ändra på. Men sen finns det ju de där stora frågorna. Vad är det egentligen man ska kolla efter när man går runt där med en massa andra och trängs på en lägenhetsvisning? Och var ska den ligga någonstans? Ja, det här tänkte jag svara på alldeles strax. Men först så tänkte jag berätta mina planer med vår drömlya. Det kliar ju att sätta igång med renoveringen, men inte än, för jag vill ju visa upp hela lyan först. Det här är nedervåningen och det här barnen ska få hänga. Och det var det jag såg lite på planlösningen innan jag köpte lägenheten, att det här kommer bli en bra del för barnen helt enkelt. Della ska få den här hörnan och Beppe han ska få bo lite under trappan ett tag. Jag vill liksom tvinga dem till att umgås ett par år till. Och sen när de blir tonåringar, ja då kan man smälla upp en vägg här. Så har vi 2 bra rum. Men här borta alltså, det ska rivas. Här är en extra toalett också. Det är ganska skönt att vi har 2 toaletter som man kan få bajsa i fred någon gång också. Och köket, det kommer hamna här i det här hörnet. Hela vägen här och bort dit. Och det fiffiga med det här är att det är ju ett pantry här redan. Vilket innebär att det finns vatten. Så jag behöver inte dra en massa nya rör för att få hit vattnet till det nya köket. Och så blir köket en del av det här stora, härliga superrummet. Det var ju en av de grejerna som jag fastnade för när jag satt på Hemnet knarkade. Jag såg framför mig hur jag så här kunde laga mat och mysa framför brasan och käka lite så här surdegsbröd från hipsterfiket runt hörnet. Alltså verkligheten kommer säkert vara att barnen är kräksjuka. Jag kan inte ens laga mat. Du vet, gammal formfranska. Äsch, skit i det! Ni som är Hemnet-beroende som jag, här kommer 3 snabba tips. 3 bra Hemnet-tips! Presenteras av Hemnet. Tips nummer 1. Skriv en prioriteringslista. Det är ofta så att man kanske bara tittar på måfå. Då är det bättre att skriva ner de sakerna som man verkligen önskar av ett boende eller ett område eller av lägenheten. Och sen när man är på visning, ja då bockar man av. Har man 3 stycken av 5, ja då är det nog en ganska bra lägenhet. Själv så hade jag ju högt i tak på min lista. Och det fick jag ju. Tips nummer 2. Luras inte av bilder. Lägenhetsbilder är ofta superstylade. Och så är de fotade med vidvinkel. Utan lär dig läsa en sån här istället, en planlösning, för här finns nyckeln till allt. Väggar, de kan man ju alltid tänka bort och riva ner eller bygga upp igen. Tips nummer 3, hitta ditt område. Jag menar, en lägenhet är ju egentligen bara ett tomt skal med en massa möjligheter. Men ett område, det är ju lite svårt att ändra om man skulle vilja det. I alla fall, i den här programserien så kommer ni få se då hur jag fixar hela den här lyan. Jag kommer också försöka bjuda på mina bästa tips och tricks. Ni kommer få se hur jag färgsätter hela lägenheten. Och så ser man liksom, matchar det här. Det blir som ett litet moodboard. Hur jag kommer slipa och behandla golven. Och så kommer jag ju bygga ett kök såklart. Ja, kylen borde stå här. Och göra ett extra coolt och härligt barnrum. Det blir lite som plockepinn på ett sätt, eller hur? Så missa inte det!